ACM Digital Library täcker aspekter av datavetenskap som till exempel mjukvara, databassystem, programmering, e-learning och människa-datorinteraktion. ACM står för Association of Computing Machinery och är en internationell vetenskaplig organisation. ACM Digital Library är en fulltextdatabas som ger tillgång till de flesta fulltexterna från journaler, tidskrifter, nyhetsbrev och konferensbidrag som är publicerade av ACM. Samt citeringar till artiklar från andra stora utgivare inom ämnet. I den här filmen kommer jag att göra en sökning i Simple Search och så ska vi titta på träfflistan. Simple Search hittar du direkt på första sidan. För att komma till Advanced Search så klickar du på länken. Du kan söka på ord, fraser, namn och organisationer. Jag väljer att söka på Information Literacy Technology. Databasen söker då på Information and Literacy and Technology. Detta ger mig 4624 träffar. För att begränsa min sökning sätter jag citattecken runt Information Literacy. Sökningen görs då på Information Literacy and Technology. Detta ger 294 träffar. I träfflistan ser jag mitt sökresultat och får även möjlighet att klicka på tidskrifter, special interest groups och konferenser som är relaterade till mina sökord. Till vänster finns möjlighet att ytterligare avgränsa sökningen. Dels genom att lägga till fler sökord, men även genom att avgränsa via personer, publikationer och konferenser. I rullmenyn får jag möjlighet att sortera min träfflista, exempelvis efter downloads. Alltså hur många gånger artiklarna laddats ner av andra användare. Jag väljer nu att sortera min träfflista efter citation count. Högst upp i min träfflista hamnar då den artikel som citerats flest gånger av andra författare. Alltså den som haft störst genomslagskraft. Min översta träff är ett konferensbidrag från 2001 som citerats 42 gånger. Jag når PDF:en direkt från träfflistan, men väljer nu att gå in på själva posten för att få mer information. I den översta boxen hittar du artikelns titel och länken till fulltexten. Det finns även information om författarna och deras institutioner. Dessa är klickbara och även sökbara i den avancerade sökningen. I den nedre boxen kan du läsa ett kort abstract. Under fliken Authors får du en överblick över författarnas samlade publikationer, citeringar och nedladdningar. Under References listas de referenser som författarna har använt sig av och vissa av dem har länkar direkt till fulltexten. Cited by innehåller artiklar som har inkluderat den här artikeln i sin referenslista. Detta underlättar om man vill hitta mer aktuella artiklar. Eftersom mitt konferensbidrag är från 2001 så kan det vara bra för mig att göra det för att hitta nyare forskning inom mitt ämne, men också för att se vad som kan ha hänt med originalbudskapet. Att följa citeringar visar dig både vilka artiklar som har haft stort genomslag inom ditt ämne och du ser även vilka som är de stora författarna, de som ofta citeras. Index terms visar de ämnesord som ACM tilldelat artikeln. Detta fält är också sökbart i den avancerade sökningen. Om du söker mycket information kring ett särskilt område är det smart att ha koll på vilka ämnesord som används för området som du är intresserad av. Dessa skiljer sig åt mellan olika databaser. ACM har ett eget klassifikationssystem, The ACM Computing Classification System, och där får mitt ämne dessa ämnesord. Kolla både på de bredare ämnesorden och de som ger en ganska hård avgränsning till ditt ämne. Får du för många träffar så avgränsa och får du för få så bredda. Via verktygsmenyn uppe till höger har du möjlighet att exportera en fullständig referens direkt till exempelvis referenshanteringsprogrammen EndNote och BibTeX. Under den ser du vilka taggar detta konferensbidrag fått. Använd dem som tips på nya sökord eller klicka på dem direkt för att få upp en ny träfflista. Det här var några exempel på hur du kan använda ACM Digital Library. Lycka till med dina sökningar!